Den nominerade till årets blogg business är Isabella Löwengrip, Kinsa Söjtan, Anine Bing, Sofie Farman. Okej. Och nu ska ni alla veta att jag har grov dyslexi, så hoppas inte ett svårt ord. Det var det svåraste. Vinnaren är Kinsa! Woo! Hallå. Jag vet. Ja, jag hade också blivit besviken. Men hon har en liten hälsning. All right. Det där var alltså Kiva, bästa vän till Kinsa, som så fint tog emot hennes pris. Kinsa är alltså utomlands på jobbresa och kunde inte närvara.